Göteborg. Idag är det onsdag och jag är på väg till ett litet samhälle som heter Fritsla. Eller som man säger på boråsiska, Fräschla. Jag är alltså på väg till Fräschla för att titta på bilar. Det är ett litet samhälle på, ja, vad kan det bo där nu? 2500-600 personer. Vi säger 2500. Några onsdagar hela året så är det motorträff i Fräschla. Och här står några, är det POA? Så kollar man, behöver hjälp. Behöver hjälp? Det var POA som stod där. Hade fått stopp, eller han hade inte fått stopp med sin kollega, hade fått stopp. Jag frågade om de behövde någon hjälp, men han avböjde snällt, så de löser nog det själva. Nej, men Fritsla då alltså. Det lever ju verkligen upp den här dagen för hela samhället. Jag tänker på fik och allting sånt här och affärer och alltså det de... Där de här fiken och allt har på den här onsdagskvällen. Det måste ju typ vara en halv årsomsättning på en onsdag när det kommer så mycket folk. Jag tror snittet på fordon som kommer är säkert 200 bilar. Det beror ju såklart på vädret, men... Nej, de har verkligen fått till det där bra. Det är en liten... ett bra ställe som man står på. Det är lite träd och det finns en liten parkering och ni ska få se. Alltså jag gillar stället. Grejen är den att jag själv bott i det här lilla samhället en gång när jag var skitliten, kanske 2-3 bast. Så ja, jag känner väl till det. Jag har bara 3 mil dit. Jag kom på det här lite sent. Klockan är nämligen 17:57 nu. Och det börjar 18:20. Så därför ska jag ånga på lite så jag inte missar allt för mycket. Men vi syns i Fräschla. Okej, då befinner vi oss i Fritsla. Kolla här vilket magiskt ställe. Eller som man säger, Fräschla har vi kommit till nu. Vi ska gå runt en sväng här och kolla på den här lilla lokala motorträff som har blivit en succé. Och framförallt nu när det är sånt här väder. Det kommer minst 200 fordon här när det är här på onsdagar. Och idag är det ju garanterat många, många mer. Det ska bli roligt att se, men vi ska ta en sväng och kolla här på det här jättetrevliga lilla samhället som ordnar den här motorträffen.
Alltså här ser ni vad bilar det är alltså. Här har vi en snygg Electra. Dodge. Här har vi en Fairline. Hej! Ja, här kan man verkligen snacka om att det är en salig blandning av bilar. Alltså här har vi genuint motorentusiaster. Alltså det är helt galet vad bilar det är, och motorcyklar och mopeder. Står den gamla Benzen och så står den Nash jämte. Fan, undrar vad det är, någon 48 tror jag. 48 är det, ja. Den här var ju stålfrön. En tyskreggad tvådörrars 56. Jädrar vad han har åkt långt. Nova. Camaro.
En Dodge till. Här har vi en fin Coronet. Spola kröken, det är riktigt. Sen har de lottdragning här nu också. Kan man vinna på sina lotter? Det står bilar och motorcyklar precis överallt. Och så blåser det med. Det var en fin Mustang-moppe. Det är en grymt cool modell det här. Fairline 500. Cadillac DeVille. Alla moppar är original menar jag, såklart. Mm.
Helt galet. Coolt. Över 300 fordon har det varit här idag. Jag tror rekordet är någonting på 400, har jag för mig. Ska vara lite osagt, men jag för mig det var över 400. Helt magisk dag verkligen. Här är en Saab som jag gillar, som jag har sett tidigare. Men han är skitcool. Superautomat, vet du. Nu snackar vi grejer. Den är fin, den här bilen. Så en ragga planka bak. En cool Ford. Tack snälla för att ni kollar. Vi syns och hörs snart igen. Hej då!